Oj, jag såg det inte. Nu när ni ändå är här så kan ni följa med oss på en resa i denna dokumentär. Då vi ställer oss frågan, hur mycket vet egentligen folket här i Sollentuna centrum om just framtidens bränsle? Och det är det vi ska ta reda på i denna dokumentär. Häng med! Det finns ingen folk. Vi bryter. Medan jag väntar efter folk att intervjua så kan jag lika gärna förklara lite kortfattat vad hydrogen egentligen är för något, eller vätgas som man kan kalla det. Väte är ingen energikälla eftersom att det inte finns några större naturliga förekomster och det krävs energi för att producera gasen. Men vätet kan användas för att lagra energi istället som sedan kan användas i till exempel en bilmotor. Flera olika sätt att använda vätgas i motorer är under utveckling, men flera av sätten har komplikationer. Om man bara har vätgasen i en trycktank skulle man inte kunna frakta större mängder gas åt gången. Ja, då står vi alltså utanför Sollentuna centrum igen och ska göra ett nytt försök i hopp om nya intervjuer. Ursäkta mig. Hej, vi besvärar mig en kort. Vilken fråga? Vet du vad hydrogen är för någonting? Nej. Ingen aning. Nej. Nej. Nej, tyvärr. Kan du repetera din fråga? Hydrogen, vet du vad det är för någonting? Men vänta lite nu. Finns det någon som vet vad det här är? Vet du vad hydrogen är för någonting? Vätgas alltså. Hydrogen är väl naturgas. Förstår man? Ja. Absolut. Ett nytt utvecklat bränsle för bilar, ja, exakt. Ja, ett nytt utvecklat bränsle för bilar, ja. Skulle du kunna tänka dig att köpa en hydrogendriven bil om sista där 5 år? Ja, om de är tillräckligt så att du kan köra över längre distanser och sånt, så att det går bra. Du, jag hör att du är från Norge, va, eller hur? Ja. Vi har läst på lite och de har 2 stationer i Norge nu, hydrogenstationer. Är det någonting du vet om? Nej, det går utan att köra med sånt, någon elbilar eller något sånt, någon hydrogen i Norge, för det är för stora landområden och för långa avstånd till att få tanke. Så det är fortfarande en omöjlig tanke alltså? Ja, ja, i Norge är det. Ja, men tack så jättemycket i alla fall. Redan 2008 så släppte Honda sin första hydrogendrivna bil, FCX Clarity. Den ser precis ut som en vanlig bil, men under karossen så sitter inte en stor bensintank och en förbränningsmotor. Istället så hittar man en stor tank fylld med vätgas, alltså hydrogen. Gasen i sin tur driver elmotorn som sitter i den främre delen av bilen, precis som en vanlig hybridbil. Men istället för koldioxidutsläpp så är det enda som kommer ut från Clarity vatten. När man blandar syre och väte så blir det alltså H2O, vatten. Att använda vätgas istället för bensin är ett väldigt bra sätt att rädda våra miljö på. Dock så kostar vätgas lite mer än bensin per liter. Men med hjälp av en elmotor så drar även vätgasbilen mycket mindre än bensinmotor, som man tjänar ändå i längden. Ja, och som ni kanske har märkt så är det inte så många som har just kännedom om vad vätgas eller hydrogen är för någonting. Men i framtiden hoppas vi på att fler har kännedom om just detta och hur viktigt det är för vår miljö. Så varför inte bara tänka på detta redan nu?